Jaha, tanken är att vi ska ut och försöka trolla ljus idag. Och personligen tycker jag att ljusfiske är oerhört charmerande och spännande. Och det har väl egentligen flera anledningar. Ljusen är i mitt tycke en ganska komplex rovfisk som visar upp många olika sidor. Den kan vara oerhört lynnig många gånger, oberäknelig. Ofta ganska klurig och svårfångad. Sen periodvis kan den vara ganska lätt och överlista när allting stämmer. Så den har många olika sidor i ljusen och det tycker jag gör det till en liten utmaning att fiska ljus. Och speciellt stor ljus kan vara svår att fånga. Ljus över 5 kilo, det räknas ju som en ganska fin fisk tycker jag. Sen dessutom är ljusen en trevlig matfisk. Det är en fisk som är uppskattad att ta med hem och ha på matbordet. Nu ska man inte ta hem alla ljusar man fångar, men om man tar en annan mindre matfisk tycker jag är helt okej. Den gör sig på matbordet definitivt. Och jämför man ljusen som rovfisk med andra rovfiskar så har den en del sidor som skiljer den från till exempel gäddan som är ganska... vad ska man säga? Gäddan är ganska förutsägbar när den jagar. En gädda som är på jakt är i mina ögon ganska lätt att överlista. Medan en ljus som är i stöten trots allt är ganska svårfångad. Ljusfiske är de små detaljernas fiske. Det gäller att hitta rätt i djup, det gäller att hitta rätt i färger på beten och så vidare. Det är många små detaljer som ska stämma för att man ska lyckas med ljusfiske. Och det i mina ögon gör det ganska spännande. Det är ett intressant fiske som man... Det är en utmaning att försöka överlista en stor ljus. Jag har valt ut ett antal olika wobblermodeller som jag använder i mitt fiske. Och varje modell har jag ett antal olika färger som passar olika ljusförhållanden och olika tider på dygnet. Och jag har en kategori beten som är ganska grundgående. Och där är en av mina favoriter, det är Bomber 16A. Som lite beroende på linlängder och sådär går på ungefär 2 meters djup. Jag använder den sällan så att den fiskar 2 meter under ytan. Fiskar jag den högre upp i vattnet så blöjer jag ner den så jag får ner den på en 3-4 meter. Men däremot så använder jag den gärna när jag fiskar med så kallat bottentackel. Ett paternostertackel med ett större sänke som jag släpar fram på botten. Den är grundgående, den är flytande. Och därför så kan jag fiska den på sånt tackel utan att den går ner och fastnar i botten. Färgerna styrs lite efter tiden på dygnet. Och hur grumligt vattnet är när man fiskar. I traditionella ljussjöar, de är ofta ganska färgade. Alltså antingen har de brunt humusfärgat vatten eller så är det sådana här näringsrika sjöar som blir lite grumliga. Det blommar, algblomningar och sånt på sommaren. Är det riktigt grumliga vatten så väljer jag lite grällare färger. Samma sak tidiga morgnar, sena kvällar när det är lite mörkare. Då blir det ofta sådana här lite grällare färger som kommer bäst till sin rätt. Men är det extremt grumligt vatten så kan sådana här färger fungera även mitt på dagen. I lite klarare vatten, mitt på dagen fiske och sånt här så väljer jag lite diskretare färger i mitt ljusfiske. Sen har jag faktiskt så att varje bobblermodell, varje färg jag använder har jag ett antal exemplar. Så hittar jag en färg som fungerar bra för dagen så har jag möjlighet att sätta på en 3-4 stycken sådana. Av exakt samma färg och modell. Nästa kategori beten som jag tycker om att använda mitt ljusfiske är den klassiska Nilsmaster Invincible. Och den går lite djupare än bomben. Den går ungefär på 3,5 meter med en 20-30 meter släpp. Och den använder jag dels till att fiska på 3,5 meter men jag blöjar även den så jag får ner den på 4-4,5-5 meter emellanåt. Och den finns ju i ett otal färger att välja på. Men just den här Nilsmaster Invincible 15 cm har jag hittat ett antal färger som passar för mina vatten. Där är färg 90, en klassisk ljusfärg som fungerar väldigt bra i många olika typer av vatten. Färg 88, en annan bra ljusfärg som fungerar bra i mörka humusfärgade vatten. Färg 12, också en bra allround färg för ljus i lite grumliga vatten.
Färg 115, en annan bra ljusfärg som jag har haft bra fiske på i strålande solsken mitt på dagen trots att den är så gräll. Och sen har vi den klassiska färg 70 som också är en bra allround-färg för ljus i nästan alla typer av vatten. Nästa kategori beten går ytterligare lite djupare. Från 4,5 ner till 7 meter ungefär. Här har vi Rappala, Barra Magnum, Smithwick, Mans Stretch 20+, djupgående bomber med ett större sked. Och sen har vi Redfin Deep Diver. Och det är samma här att jag styr färgerna lite efter vattentypen, hur grumligt det är, och tiderna på dygnet. Sådana här lite grällare färger kan funka bra i gryning och skymning. Eller mitt på dagen om det är mulet och blåsigt. Är det lite klarare vatten eller det är soligt, lugnt, klart, stilla, så kanske jag väljer en mer naturlig nyans än blåsilver eller svartsilver. De här betena fiskar jag mellan 4,5 till 7 meter ungefär täcker de in. Och vill jag ha ner dem ytterligare lite grann så kan jag blöja dem här också. Som jag sa innan så är ljusfisket detaljernas fiske. Och jag tycker det är väldigt viktigt att trolla sakta när man fiskar ljus. Jag skulle vilja påstå att det är det vanligaste felet som folk gör när de ska ge sig ut och fiska ljus för första gången. Att de kör alldeles för fort. Man ser många nybörjare som blåser fram på vattnet i 2-3 knop. Och jag tycker det går på tok för fort. Jag fiskar mestadels mellan 0,8 och 1,2 knop. Där någonstans försöker jag ligga när jag trollar. Och speciellt de stora ljusarna vill ha betet presenterat långsamt. Sen är det också viktigt när man fiskar så här sakta och ha riktigt, riktigt bra krokar. Sylvassa krokar. Ljusen är stenhård i käften. Så jag byter ut alla krokarna på de här betena jag köper och sätter på de här kemvästade sylvassa gammakatsukrokar. Just för att jag ska kunna kroka de här ljusarna som hugger i den här långsamma trollingfarten. Ett annat knep som jag använder mycket är att blöja mina beten för att variera djupgåendet. Jag använder små spiralblöjn i olika vikter. Och genom att byta mellan olika storlek på blöjna så kan jag då styra djupgåendet på wobblarna. Jag har ett antal olika storlekar på spiralblöjna, 5, 8, 11 och 14 gram. Och sätter jag ett sånt här spiralblöj framför ett bete och jag kör så långsamt, så ändrar det ungefär nästan en halv meter djupgående. De är snabba att sätta på, man bara lindar på dem så här. Och lika snabba byta naturligtvis. Jag sätter dem framför lekande på tafsen. 70 cm framför betet. Och därigenom kan jag snabbt ändra och styra wobblerns djupgående. I normala fall använder jag ingen ståltafs när jag fiskar ljus, utan jag kör en tafs av fluorkarbon. Det kan ju vara lite psykologi i det hela med, men jag anser att jag får mer fisk när jag kör en fluorkarbontafs än när jag kör en traditionell ståltafs. 0,50-0,55 ungefär diameter. Och i änden på den har jag bara en rund hake så att wobblern kan röra sig så bra som möjligt. Jag kommer att börja att fiska med Nilsmaster-wobbler framförallt uppe i mellanvattnet idag. Normalt sett så brukar det komma en huggperiod någon gång under förmiddagen när ljusarna stiger upp i vattnet för att jaga. Det gäller bara att hitta rätt fiskedjup. Det är ofta det som är A och O. Så jag kommer att börja presentera mina nissar mellan 3,5 och 5 meter för att försöka bli klok på vilket djup som är rätt för dagen. Nu är det väldigt, väldigt lugnt och stilla idag.
Vilket gör att paravanerna är ännu viktigare. Man får bort betarna en liten bit från båten. Jag skulle gärna se att vi fick lite vind uppåt dagen. Då tror jag att fisket blir bättre också. Och lite moln hade inte heller skadat. Gärna lite stackmoln som bryter av ljuset lite grann. Som synes här så den här sjön är väldigt, väldigt näringsrik. Och den har en tendens att blomma på sommaren. Det blir såna här enorma algblomningar. Nu när det är så här lugnt så flyter algerna upp till ytan. Så man kan se tydligt hur det ser ut här i vattnet. Och det blir väldigt grumligt. Och det innebär att det går alldeles utmärkt att fiska ljus mitt på dagen i strålande solsken. Den här klassiska myten att ljusen är en nattfisk som man ska fiska på nätterna, den stämmer inte alls. Många vatten som är så här grumliga eller humusfärgade, sådana här brunt humusfärgat vatten, det går alldeles utmärkt att fiska ljus mitt på dagen. Även högt upp i vattnet. Så den här traditionella synen på ljusen som en nattfisk, den ska du glömma. I riktiga klarvattensjöar håller jag fortfarande med om att ljusen är en nattfisk. Där man har bäst fiske kväll, natt, morgon. Men i normala sjöar som är lite färgade så funkar det faktiskt utmärkt att fiska ljus mitt på dagen. Även i strålande solsken. Det varierar lite från vatten till vatten var man ska söka ljusen. Men en bra tumregel att använda det är att söka de större ljusarna i anslutning i eller i anslutning till sjöarnas djupa områden. Jag brukar ofta fiska på djupbranterna eller över de djupaste områdena i sjön. Där hittar man normalt sett de största ljusarna. Man kan ha bra fiske på lite grundare vatten med, men ofta är det mindre fisk. Jagar man lite större ljusar så ska man fiska i eller i anslutning till sjöarnas djupaste områden. Det brukar vara en bra grundregel. Är det sen sådana här riktigt djupa, stora, djupa sjöar så kanske man ska försöka tänka på var stimmen av småfisk uppehåller sig. Fiska i anslutning till de här stimmen. Ljusen är ju aldrig långt ifrån maten. Det handlar ju om att hitta de här områdena där ljusen kan tänkas jaga för tillfället. Så hittar man stora stim med bytesfisk som man ser på ekolod, så det är ofta bra att hålla sig i de områdena och fiska också. Sen gäller det att vara lite observant på huggperioder. Man kan ju fiska många, många timmar ibland utan att det händer någonting. Sen på en kvart, 20 minuter kan du ha 3-4 hugg. Så det händer saker väldigt snabbt när det väl händer. Då gäller det att försöka fiska snabbt och har du fått en fisk, försök få i betarna så fort som möjligt igen, för då har du ofta chans att få en ny fisk. Och sen hela tiden jobba med djupen, försöka lokalisera rätt djup för dagen. Och det här rätta djupet det kan variera flera gånger under en dag. De kan vara uppe, högt upp i vattnet och jaga under en period, sen går de ner lite längre ner. Men försök att jobba med djupen hela tiden och håll ett öga på ekolodet var du ser eventuella stim med småfisk eller eventuella ekon från större fiskar. Nu idag när vi har så här lugnt så tror jag det kommer att bli väldigt, väldigt svårt så länge vi inte har någon vind. Men vi håller på och byter beten och experimenterar med olika djup. Jag ser en del större fiskar på ekolodet, men än så länge så har de inte kommit upp speciellt högt. Jag tror att får vi lite vind här uppe på dagen och gärna lite stackmoln och sånt här så tror jag det kommer till att hända saker. Vi får försöka vara tålmodiga så länge och experimentera lite med grejerna och se om vi kan lokalisera något djup som ger lite fiskar. De här huggperioderna kan ju inträffa precis när som helst. Det kan vara klockan 12 mitt på dagen i strålande solsken, men det kan lika gärna vara någon gång under förmiddagen och under eftermiddagen. Det varierar lite från vatten till vatten, men ofta kan man se ett mönster när man har fiskat i samma vatten ett antal gånger. Så det gäller att lägga märke till sådana saker och observera när ljusarna är aktiva under olika väderförhållanden.
alla de här långa slagen. Gräsarna brukar vara lugnare. Vi får se vad det är för någonting. Jag hoppas på att den betar gräs. Jag misstänker att den ger det. Ett ilsken ljus kan det vara med. Oh, det är en stor ljus. En stor ljus. Ja, det är en ilsken hanne. Den är inte jättestor, men det är väl en 5 kilos fisk i varje fall. Pelagiskt fiske med nilsmönstervubblor. Över 10 meters djup. Den hög på ungefär 5,5 meter skulle jag gissa. Riktigt schysst fisk. Vågen visade 6020 gram. Det var faktiskt lite större än jag trodde. Vi hann inte mer än att få ut grejerna, så small det direkt igen. Typiskt sådana här korta intensiva huggperioder. Det gäller att vara snabb och få ut grejerna igen. Nästan i samma kaliber den. Lite fetare. Riktigt schysst fisk. 5,48. 5,480. Två snabba, fina gösar. Vi tar hand om grejerna här innan det blir totalt kaos. Standardstorleken. Bättre hugg. De huggar ordentligt. Det är typiskt de här pelagiskt jagande ljusarna. De är riktigt i tagen. Nyper de här ordentligt. Bra fisk där igen. Tror jag. De löser ut. De krasar bakom den andra tarvaren. Det är helt klart färg 12 de är mest intresserade av. Ja. Även de här mindre gösarna huggar ut över 9-10 meters djup. Det verkar som att den intensiva huggperioden är över nu. Det har varit lugnt en stund. Det är ganska intressant för vi fiskade tidigare på morgonen av de första förmiddagstimmarna i total bleke. Hände absolut ingenting, man såg en del stor fisk på ekolodet. Sen kommer vinden och plötsligt så sätter det igång. Vi har haft sex kontakter nu på ja, 3/4 ungefär skulle jag uppskatta. Varav 2 fina landade fiskar, en på 5 och en på 6. Och 2 mindre fiskar. Och 2 tappade var en riktigt, riktigt stor fisk som släppte rakt under båten. Och samtliga fiskar har tagit i mellanvattnet. Jag har fiskat på 9-10 meters djup med nilsmönstervubblor. Som jag har blöjat ner och så de har fiskat mellan 4,5 och 5,5 meter. Kanske 6 meter som djupast. Så det är rätt intressant när de stora gösarna väl blir aktiva och ska äta så stiger de upp i vattnet och jagar. Så det gäller att hitta det där rätta djupet. Och denna gången blir det bingo. Vi får väl se om det kan komma någon mer huggperiod här under eftermiddagen och kvällen. Men det brukar, har det varit en sån intensiv period så brukar det liksom ta slut. Och sen så kan man möjligtvis lura upp någon om man fiskar närmare botten. Man kör bottentackle och så kör man riktigt, riktigt långsamt med bombervobblers.
och släpa och sånt här på utan ostertacken ner på botten. Då kan man locka en annan till hugg. Vi får väl se om det fungerar här. Vi ska avvakta lite till. Jag tror som sagt att huggperioden är över nu, för det har varit lugnt här en stund. Men vi avvaktar lite till innan vi tacklar om. Så får vi se vad som händer. Jag ska se lite hur det ser ut på ekolodet också. Om de stora fiskarna börjat gå ner och ställa sig på botten. Så är det ganska ofta ljusarna går ner och ställer sig lite djupare närmare botten. Och då kan det vara ganska finurligt att köra vad man brukar kalla för ett bottentackel. Man kör ett paternostertackel med ett sänke och en grundgående flytande wobbler som man släpar så den studsar fram precis över botten. Och nu har jag färdiga sådana här tackel så jag kan bara koppla av den vanliga tafsen här. Jag har ett beteslås i änden på linan så jag kopplar bara av den vanliga tafsen. Sen kopplar på det här bottentacklet. Ett trevägslekande. Och där har jag två tafsar. 1,5 meter tafs till sänket och ungefär 2 meter tafs till wobblern. Sänket, ganska tungt sänke för det var 50-60 gram. Minst. Och då har jag bara en ögla i änden på sänketafsen. Så jag snarar fast sänket. Det är snabbt att byta om man vill ta ett större sänke. Och snarar på det så här. Och sen det viktigaste av allt är att du har en grundgående flytande wobbler. Bomber 16A eller bomber 15A funkar väldigt bra till det här bottentacklet. Jag brukar släppa ut 3 gånger djupet där jag fiskar ungefär. Brukar vara ganska lagom. 50 fot hade jag tänkt släppa här nu. Sen kopplar jag på paravanen. Det här bottentacklet brukar fiska klart bäst om man kör det på paravanen. För då får det ännu mer oregelbunden gång när det går där och studsar och hoppar fram på botten. Där kommer paravanen att jobba sig fram lite grann här efterhand. Så flyttar vi tillbaks den här sidan. Vissa dagar när det är lite mulet och hård vind då kan de vara högt upp i vattnet och jaga även mitt på dagen. Men sen när det är lite soligt så backar de ofta ner på lite djupare vatten. Då får man prova att trycka ner betarna lite djupare. Köra med wobbler som går ner några meter till och även prova sån här bottentackel. Vissa dagar kan det här bottentacklet vara helt fenomenalt. Men det är när ljusarna står en halv meter över botten och trycker. Yeah.
banne med dubbelhugg. En lillgösta. Tar jag och släpper i den direkt igen. Vi får se. Det är väl en i samma storlek här förmodligen. Jag brukar låta paravanen sitta istället för att lösa ut den, så låter den sitta och veva in och ta av den för hand istället. Det är nästan det enklaste. Ganska typiskt ljud, man kör långa perioder, det händer ingenting, sen så på kort tid så kan du få flera fiskar. Samma storlek ungefär. Bonbon har talat. Man kör så här sakta så är det oerhört viktigt att man har ordning på krokarna. De måste vara sylvassa. Minsta lilla skada så får man fixa till dem med en fil eller eventuellt byta. Det gäller att vara jättenoga med krokarna. Det var de typiska ljusknyckarna där inne vid båten. Jätteliten, men inte jättestor heller. Bottentacklet igen. Det är mitt på dagen när de inte är så aktiva. De står och trycker ner i botten. Så det ger en och annan fisk. De mindre fiskarna brukar jag bara lyfta in, för det är mer problem att håva dem. Det bara trasslar in sig, så det är nästan smärtfriast att bara lyfta in dem och kroka loss dem och sen släppa dem. Så 2,5 kilo. Ser de är fulla med sådana här karplus. De står och trycker mycket på botten. Grejerna är så kort som möjligt. 50 fot och så på med paravanen. Man kan ju köra ett sånt här bottentackel i den vanliga spöhållaren också, men det är rätt intressant för det funkar mycket mycket bättre när man kör det på en paravan. Det är väl kanske ingenting som man traditionellt tänker på, att man ska köra ett bottentackel på en paravan, men det funkar väldigt, väldigt bra emellanåt. Förmodligen är det för att betet får en ganska oregelbunden gång. Dels att sänket hoppar och studsar där nere på botten, och dels att den rycker och grejar lite med paravanen där. Så wobblern får nog en ganska attraktiv rörelse som gösarna faller för. Spänn på linan hela tiden här nu när man kopplar av paravanen. Lite bättre fisk där. 3,5 kilo som man tycker. Så sitter den ganska bra. Blandar den. Ja,
bomber, bottentackle igen. Det verkar vara rätt medicin här nu mitt på dagen. När man kör med sådana här bottentackle så är det viktigt med att sänka farten. För att sänket verkligen ska gå och dragga i botten så det fiskar effektivt. Så jag har sänkt ner farten också när jag kör på 07-08 knop. Jag kör riktigt, riktigt långsamt med för att de ska fiska bra. Tidigare låg jag på runt en knop när vi fiskade högre upp i vattnet, men nu har jag gått ner lite grann till för att bottentacklarna verkligen ska fiska effektivt. Får vi se om vi kan lura någon mer ljusa under dagen, så får vi se vad som händer eftermiddag om det kommer någon lite bättre upp här, när de blir lite mer aktiva och stiger i vattnet. Nu sista halvtimmen här, så jag har sett på ekolodet hur de ljusarna som tidigare stod på botten och tryckte som vi fångade på bottentackle har börjat lyfta. Och följer det normala rutiner så kommer han hook period här nu i eftermiddag. Och när ljusarna blir mer aktiva så stiger de högre upp i vattnet, och då gäller det att följa med betorna och fiska högre upp i vattnet. Och vi märkte att bottentacklarna som funkar jättebra ett tag slutade producera fisk. Och helt plötsligt började de hugga på sidospyrarna istället, som gick förvisso ganska djupt men ändå en bit över botten. Så det vi ska göra här nu är att byta till Nilsmaster med lite grann bly. Jag kommer att presentera betorna mellan 4 och 5 meter. Under ytan ska jag börja fiska, där det är djupet jag tror kommer att fungera. En Nilsmaster utan bly går på 3,5 ungefär. Kanske om de är riktigt i stöten så kommer de upp där lite senare i eftermiddag. Men just nu så är de på väg upp, och jag tror att 4-5 meter kan vara lagom. Så jag har satt 8 gram bly framför Nilsmastern, och då går det ner på ungefär 4,5 meter när jag kör så här sakta med elmotorn. Vi får väl se om det är rätt taktik. Jag hoppas att vi ska kunna få några fiskar på Nilsmaster också här under eftermiddagen och kvällen. När jag fiskar med Nilsmaster så vill jag gärna ha ut dem en bit ifrån båten. Så de kommer jag fiska på paravanerna. Betan som går lite högre upp fiskar ofta bäst om du får ut dem en bit ifrån båten. Dels kan båten skrämma ljusen i vissa lägen. Och dels får betorna en mer attraktiv och oregelbunden gång när man fiskar dem bakom paravanen. Så det har två anledningar till att använda paravanerna. Sen kommer jag använda sidospyrorna med de här djupgående betorna som går ner på 5, 5,5, 6, och se om det fortfarande är fisk som hugger där nere. Annars kommer jag flytta upp dem också. Så jag fiskar alla betorna högre upp i vattnet. Men vi börjar med två spön på paravan. Och så får vi se vad som händer, och man får se lite hur det ser ut på ekolodet också efterhand. Så får vi ta det därefter. Kommer att släppa ut dem ungefär 70 fot innan jag sätter på paravanen. Då vet jag att jag har dem på det djupet jag vill ha dem. Samma sak där, låter den gå ut långsamt på rullens broms, så kan jag släppa ett annat spår under tiden. Byte här, sätta på en annan wobbler. Den ska vi prova. Se om den passar dem. Jag ser tydligt på ekolodet nu att det är rätt mycket fisk som har gått upp i ett skikt mellan 4-5,5 meter. Där både storfisk och mycket småfisk där uppe. Det är där vi förväntar oss att det ska komma någon liten hookperiod här nu under eftermiddagen och tidig kväll. Får vi se om det stämmer med
förhoppningarna här. Men det är väldigt mycket fisk där uppe just nu. Det borde komma ett litet ryck så vi kan få ett par fiskar till där uppe när vi fiskar högre upp i vattnet med Nils Mönsterbubblorna. Gott tecken, linan pekar neråt. Verkar det vara lite bättre vissa. Otäck på de här stutarna för de här lite bättre lösarna. De står när båten och knäcker. Just till. Får jag ett halvt? Ett sånt. Jävlar, vi fiskar igen. Det som var rätt hygglig fisk detta också. Löst. Trin fin. Mycket fin fisk. Välbyggd. Bred över ryggen. God kondition. 4 kilos fisk där med. Jaha, vi har haft en fantastisk fiskedag idag. Perioder med trögt fiske men också korta perioder med väldigt bra fiske. Intensiva huggperioder. Och både mycket fisk och stor fisk. Och jag hoppas att vi har lyckats avliva den här myten om att gösen ska fiskas på natten. Det bästa fisket har vi faktiskt haft mitt på dagen idag. Och jag hoppas att fler vågar prova på det här dagfisket efter gös och även vågar fiska högt upp i vattnet periodvis. De stora gösarna kommer upp och jagar högt upp i vattnet när förhållandena är rätt, när det är lite vind och rörelse. Tänk på att sänka farten. Variera fiskedjupet. Försök hitta det optimala fiskedjupet för dagen. Prova olika typer av beten, olika färger. Var noga med krokar och sånt där, små detaljer. Ljusfiske är de små detaljernas fiske. Så ska du se att du lyckas.